Vi kommer att se fortsatta ukrainska slag mot Krim, och vi kommer att se fortsatta ukrainska drönarattacker mot olje- och gasanläggningar i Ryssland. Och ryssarna kommer att fortsätta skjuta robotar mot Ukraina. Vilken stad tror du blir den staden som Ryssland kommer fokusera på mest härnäst? Att det man gör från rysk sida, det är att man går på flera ställen. Alltså mot Kupiansk som ligger här uppe, fortfarande i trakten av Bachmut. Sen trycker ryssarna på mot de här områdena som Ukraina befriade tidigare i somras i den misslyckade offensiven ner mot de här, ja det är mindre, några små mindre byar. Men det ser inte ut just nu i alla fall som man kommer att få något stort operativt genombrott, det vill säga rinna på och liksom ta mer av Ukraina. Det ryssarna vill, det är ju att ta hela Donetsk län, hela Donbass. Och om de kan så skulle de ju hemskt gärna vilja gå mot Charkiv. Det tror jag inte att de kommer att kunna. Jag tror att Varför inte det? Ja, därför att Ukraina försvarar för mycket. Alltså det här har ju då Ukraina byggt försvarslinjer också. Så att det kommer att vara svårt för Ryssland att få den här offensiva kraften också. Jag tror att det mest sannolika just nu med de förutsättningar som finns är att 2024 kommer att vara ett uppbyggnadsår för Ukraina. Och ryssarna vill försöka få ner det här på en lägre intensitet för att börja bygga upp hemma. Och det gör att jag tror inte att vi kommer att se några jättestora rörelser under 2024.